Reinhold Pettersson föddes 1874 i Borås. Reinholds far hade bara en arm. Han hade blivit vådaskjuten under en vargjakt på 1860-talet. Först trodde de att de kunde rädda delar av armen, men sedan bröt det ut kallbrand och hela armen var tvungen att amputeras. Trots detta levde Reinholds far ett normalt liv, kunde till och med bygga sitt eget hus, göra klockor och kammarorglar. Reinhold levde hela sitt liv i Borås. Han gifte sig med Jenny och de fick 7 barn. Det andra barnet var min farmor, född 1904. Han jobbade som målare och som biografvaktmästare på bio Röda Kvarn och han spelade även klarinett i ett dansmusikband på helger. Hans arbetsuppgifter på biografen var att riva biljetter och hålla ordning i salongen, eftersom det hände att besökarna tog med sig alkoholhaltiga drycker in. Möjligtvis spelade han också klarinett med pianisten till stumfilmerna. Bio Röda Kvarn öppnade 1914. På den tiden var det mode att bygga lyxiga påkostade salonger för att mäta sig med teatrarna och höja biografernas status. Röda Kvarn var inget undantag. Den är byggd i en brokig samling arkitektoniska stilar. Klassicistisk fasad med en medeltidsinspirerad trappstegsgavel ovan. Foajén går mot jugendstil, salongen likaså, med en blandning av nationalromantik. Premiärprogrammet som började klockan 17 utgjordes av bilder från kriget i Belgien, en filmupptagning från barnens dag i Borås, vinterdagar bland Norrbottens fjälllappar samt dramer och lustspel. Reinholds barn sprang runt och lekte gömme i modern Jennys många långa kjolar medan han var ute och jobbade. När han kom tillbaka hem blev han tillsagd att leka stillsamt. Min farmor kom ihåg tiderna runt första världskriget när de var tvungna att gå och lägga sig hungriga många gånger. Hon kom också ihåg att behöva stå och köa för att köpa paltbröd. Ett bröd blandat med grisblod. Och ibland fick bagaren slut på allt bröd. Hon var så ledsen att komma hem till familjen tomhänt. När sanitetsarbetarna kom med häst och vagn för att hämta och byta ut latrintunnan från Reinholds hus så sa han när de körde iväg: "Adjö skiten." Ett foto av Reinhold visar honom ståendes utanför biografen i sin arbetsuniform. En lång rock som hade blänkande knappar och en rund mössa. På hans vänstra sida står en arbetskamrat klädd i en mörk kostym och ett band över bröstet. På hans högra sida står en kvinna, en annan arbetskamrat, som måste ha varit kassörskan som sålde biljetter och godis. Två pelare på sidan av entrén ramar in de tre. Bakom dem hänger en filmaffisch för stumfilmen The Dark Road med den svenska titeln Av Kleopatras ett. Dess filmrulle var 1134 meter lång. Genom detta foto kunde jag säkerställa att biografen han jobbade på verkligen var Röda Kvarn, kolla upp att den fanns kvar och fortfarande fungerar som bio och genom filmaffischen datera fotot till omkring 1917. Min fars enda minne av Reinhold är en dörr som står öppen och en gammal tystlåten man sitter där innanför på en stol. Men han säger att ett suddigt foto av honom i denna scen kan ha påverkat hans minne. Min farmor dog 2003 vid 98 års ålder. Jag minns henne med värme som en väldigt snäll gammal dam
med pärlhalsband och transparent nagellack. De sista åren i hennes liv blandade hon ihop verklighet med en dröm hon hade haft där Reinhold hade kommit och besökt henne på ålderdomshemmet. Pappa var här, sa hon till min far. Hon sa många år tidigare att hennes mor Jenny var hennes bästa vän. Biografbyggnaden blev kulturminnesskyddad 1998 och har sedan dess renoverats och nästan fått tillbaka sin look från 1914. Under renoveringsarbetet lämnades några spår i form av fyrkanter av hur smutsigt taket i salongen hade varit, rökning inomhus och andedräkten från människor genom 90 år. En vinter skulle Reinhold gå till uthuset, halkade på is, föll och blev sittande där för länge. Han fick lunginflammation, hamnade på sjukhus och när han låg döende skulle doktorn just gå, alltså säga hej då, svarade Reinhold, adjö skiten.